Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg dömer dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hör liksom... Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon var säker på att det var dem så... vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheid-rörelsen. Det var min tanke och det har jag trott alls sedan dess. I förra delen fortsatte vi granska kontexten där Jodos bok fått oförtjänt utrymme. När uppgifterna han hemsnickrat ihop i sitt narrativ egentligen kommer från många andra personer som har grävt under lång tid. Allt ger ytterligare belägg för att Statsradions representant nu ska få catcha in och parasitera på andra människors arbete, utan att ens komma lösningen på mordet en millimeter närmare. Det handlar fortfarande bara om att peka ut ännu en helt oskyldig udda person, som svensk statsministermördare. Vi gick även igenom hur körsbärsplockat uppgifter från en annan mörkläggningsgeneral, Leif GW, blir, när man inte ens lyfter fram hur mycket som GW dissat Christer A. tidigare och nu helt plötsligt lyfter fram och gör reklam för Jodos bok på bästa sändningstid i statstelevisionen. GW som var mycket tydlig i att han visste allting om Christer A. men fann inte personen ens tänkbar som gärningsman. Vi lyfte även fram sjukligt pinsamma motsägelser från Axberger som i ena stunden idiotförklarade utpekandet av Engström baserat på ett centralt vittne, men sedan några månader senare inte har några synpunkter längre på uppgiften när det handlar om Christer A. I denna del kommer vi att försöka summera granskningen av boken och dess PR-kampanj. Det är nämligen mycket avslöjande för en stor del av hur mörkläggningen runt Palmemordet har gått till och vilka som ligger bakom. Redan i första delen kunde vi mycket lätt bara avfärda hela boken och dess helt grundläggande felaktiga premisser som gör att man inte ens behöver försöka ta till sig av alla anekdotiska indicier som gjorde oss smutsigt ska kleta på en udda figur som råkade ha samma vapen som Holmer helt felaktigt uppgav skulle ha varit mordvapnet på mordkvällen. Ett vapen som skulle ha matchat de ditlagda kulorna, som på något sätt skulle ha antytt att en gärningsman inte kunde ha vetat om Palme hade skottsäker väst på sig eller inte. Det officiella påhittade narrativet, för att dölja att Palme, bara 15 meter tidigare kort, hade träffat sin vän Theo, från Kreta och därför inte alls behövde ha en skottsäker väst på sig. Det mötet som var planerat redan en vecka innan, eftersom Mårten berättat för vänner att han skulle på bio med föräldrarna denna kväll och inte kunde vara med och fira en kompis. Uppgifter som är så trovärdiga, eftersom de även innehåller den specifika biofilmen som sällskapet faktiskt såg. Vi gick även tidigare igenom den pinsamma egentillverkade GMP:n, som också avsiktligt framtogs för att direkt peka ut en ensam galning för att ligga bakom mordet. Problemet är att den också bygger på samma felaktiga premisser och är helt körsbärsplockad och vinklad för att göra det. Det som avslöjades när Borgnäs faktiskt kontrollerade med Ressler i USA, vilken information han hade fått reda på innan han uttalade sig om en möjlig gärningsman. Det positiva med att vara immun mot nya smutsiga utpekanden är just att man kan lägga allt fokus på hur mörkläggningsapparaten fungerar. Det blir alltså mer intressant att förstå den
än att lägga fokus på att ta till sig av de spännande detaljerna i sagorna. Man kan lägga fokus på hur Jordås avsiktligt undviker nära relevanta uppgifter. Hur sättet att förminska det viktiga och sättet att lyfta fram det irrelevanta blir tydligare för varje gång man lyssnar på en ny monolog inom ett område. Kunskapen och sanningen blir alltså perfekta verktyg i att kartlägga mörkläggningshanteringen. Lite senare i avsnittet redogör jag kort för hur jag generellt brukar göra för att i folkbildningens tecken dela med mig lite av mitt eget tillvägagångssätt. För att ytterligare visa på hur de som är delaktiga i PR-kampanjen väljer att avstå från att kritisera Jordås och kombinera det med ett mycket tydligt exempel på hur körsbärsplockade uppgifter det är när Jordås nu börjar lyfta fram vittnen mer och mer och deras uppgifter. Lyssna på det helt sjuka när Jordås lyfter fram vittnet Robrant som skulle ha blivit omkullsprungen i korsningen David Bagares gata och Regeringsgatan. Speciellt när Jordås förbarmar sig över att inte Robrant fick göra någon fantombild, hon som verkligen såg personen i ansiktet. Det Jordås mycket märkligt helt undviker är att Robrant till och med hörde av sig till utredningen bara för att hon såg samma person vid mordplatsen på tv-dagarna efter. Det är mannen med sotarmössan. Som syns på flera bilder, ståendes på olika platser, just för att locka in vittnen rakt in i den mörkläggande Palmeskenutredningens skap. Behövs det verkligen en fantombild då, Jordås, när man har ett direkt utpekande av mannen som sprang omkull henne? Är det inte ett otroligt pinsamt resonemang då? Som ni som följt kanalen redan vet, blev Robrant och hennes sällskap av Palmeskenutredningen flyttar till Regeringsgatan mellan förhören när sammanstötningen faktiskt inträffade vid trappan upp till låsen på Malmskillnadsgatan. Har man bara koll på verkliga detaljer från vittnena och det verkliga händelseförloppet är det så enkelt att avslöja Jordås fulplockande för att passa det hemsnickrade narrativet. Som bara ska handla om att mördaren skulle ha stuckit norrut och då antyda att det ytterligare ska peka ut Christer A. eftersom han bodde återhållet. Kom ihåg detta. Det är alltså till och med i de avslöjande selektiva utplockandet av detaljer som även avslöjar bakomliggande motivbilder och agendan. Körsbärsplockandet och vinklingarna i resonemangen är alltså väldigt avslöjande. Lustigt blir det även då när Otto, som faktiskt grävde i Robrants utpekande i nyhetssändningen, grävde fram själva klippet från nyhetssändningen, jämförde med andra bilder på samma man på mordkvällen, när han tydligt ville visa upp sig för kameran, men ändå inte, avslöjar Jordås sagodetaljer om Robrant och fantombilder. Är inte det mycket märkligt, av den så kallade journalisten, som bara helt fokuserar på sin PR-kampanj, för sagoböcker kring Palmemordet? Varför frågar inte Otto om Jordås tycker att mannen med sotarmössan, som Robrant identifierade, är lik Christer A? Eller måste då Otto eller Jordås göra en AI-jämförelse där, för att konstatera om det är likt eller inte? Det är verkligen här, som vaccinationen tar ut sin fulla rätt, när man bättre vet vad som rimligen hänt på mordkvällen, och hur mörkläggningen har fungerat under alla år. Det är nu, med hela den insamlade kunskapen, som vi kan applicera på allt nytt strunt som kommer fram, i den översköljande propagandajärntvätten som sprids över hela befolkningen. Det är nu vi kan tillämpa kunskapen, erfarenheterna och verkligheten, på alla lögner. Det är då det är så lätt, att se igenom det avsiktligt körsbärsplockade narrativet, som basuneras ut i alla de upparbetade kanalerna. Det är nu vi förstår hur det initieras och brukas, på ett planerat, medvetet och avsiktligt sätt. Hur alla tidigare anställda i statsmedia ställer upp i givakt och sprider samma dynga, okritiskt, ohämmat och ryggdunkande. Men ska man försöka summera hela kampanjen kan man försöka se mönstret i hur välorganiserad och okritiskt som hela boken och budskapet förs fram. Fokus ligger på att få det att låta så genomarbetat, att det skall ha varit fel med Engström och de här är nu så mycket bättre. Allt är bara begränsat till alla de områden som ska smutskasta Christer A, utan att ens beröra allt annat runt utredningen som blir svårt att få ihop med en ensam galning. Det är också som på kommando hur alla ställer upp i kläggmedia på att låta Jordås hålla sina monologer om just de områden han vill prata om.
De som blivit godkända av andra mörkläggare, som Max Berger, menar jag. Fundera därför på vilka som ligger bakom det okritiska stödet. Vilka mediebolag, enskilda personer, vad de har för titel, vad de har arbetat tidigare. Inse hur stort klägget är i etablissemanget. Förstå hur viktigt det är att allt detta avslöjas för att vi ska kunna kalla oss ett demokratiskt land med opartisk granskning som hjälper befolkningen att göra upplysta och insiktsfulla val. Det är en otrolig makt som detta klägg har över medieutrymmet och direkt kontroll till människors uppfattning och tänkande som det verkar. Med den insikten är det kanske inte så svårt att förstå hur en avsiktlig politisk aktivitet inför ett EU-val som den så kallade granskningen av trollfabrikerna var stämmer in i precis samma mönster. Något vi återkommer till senare. Så, medan vi som är vaccinerade låter hela detta försök till propagandahjärtvätt bara svepa förbi och skölja över oss, utan att vi ens tar till oss av smutskastandet, så kan vi istället fokusera på vilka som har betalat mycket av det här kalaset. Som ni nu förstår är det här en del av Statsradions aktiviteter de hållit på med under mycket lång tid. Det är här jag menar att Jordås inhopp i podden Palmemordets avsnitt, när det har passat honom att komma och hålla sina långa monologer, tydliggör att Jordås även legat bakom och styrt en hel del i det podden hållit på med genom åren. Om Jordås på något sätt även varit inblandad i sagan om Ynglingen, låter jag vara osagt. Men, med tanke på kreativiteten i hans egna bok, för att undvika konkreta fallgropar, finns det antydan till det. Ni minns väl även att poddens obehagliga programledare hade som en helt egen megafonkanal in i Statsradion, för att kunna gråta ut, i sin offerkofta, när någon varit dum mot honom. Som exempel när jag bara informerade om att jag och några kompisar kunde anordna en egen Palmevandring i samband med en årsdag, och avslöja programledarens mörkläggande agerande. Det är alla dessa kopplingar som är relevanta. Ni minns väl alla de radioprogram, som vi tidigare tagit upp, när Sven Aner avsiktligt och medvetet skulle bli helt karaktärsmördad i sändningen för sina sätt att utföra sin journalistik på. Från en helt samlad elit, med Mosander från Statsradion i spetsen. Samma Mosander som också satt i radion ihop med mörkläggande advokaten Borgström för att filtrera och vinkla uppgifterna under rättegången mot Christer Pettersson. Det är bara lägga ihop det med allt som mörkläggningsgeneralen Leif GW sitter och svamlar om i statstelevisionen, på bästa sändningstid. Så förstå. Låt verkligen detta sjunka in. Det är du och jag och alla i hela Sverige som själva har betalt allt detta genom åren via tv-licens och skatter. En 34 år gammal Palmeskenutredning och ett totalt dominerande mediehus som varit delaktig i mörkläggningen och att locka in vittnen i ett mörkläggande gap. Det är alltså inte bara alla mörkläggande politiker och myndigheter som har kostat pengar. Hoppas verkligen alla börjar förstå vilken värld vi lever i. Där en stor del av tiden och arbetet man bidrar med till samhället går till att hjärntvätta oss själva i befolkningen i vad som hänt och vilken verklighet vi lever i. Det här har alltså pågått i decennier. Låt verkligen det sjunka in. För när det väl sjunker in och ni har bara en grundläggande förståelse för hur psykologisk påverkan, gruppbeteende, socialpsykologi kan påverka människor, så måste ni förstå att det finns inte en chans att det inte påverkat människor och samhället i stort. Att det blivit en ofrånkomlig gräns mellan det elitistiska medvetna mörkläggande etablissemanget och den vanliga hederliga okritiska, något konflikträdda befolkningen. Tror ni inte att det är en del av det vi ser tecken på idag, när demenssjuka och äldre utnyttjas, för att de väluppfostrat har svårt att säga nej, när gängkriminella ringer och hetsar via telefon från Solkusten? Det räckte bara med att lyssna runt i vänskapskretsen, så fanns det ungdomar som gjort en resa till ett car center i Barcelona, där de fick utskällning, för att de inte fortsatte att sälja, när de vägrade, för att det var så uppenbart att personen var dement och inte förstod vad som hände. Cheferna lyssnade av samtalen och gav sina reprimander. Det är helt sjukt att vanliga svenska ungdomar ska skolas in i detta cyniska sätt. Så, för de som har svårt att förstå vilka krafter som MS Media står för och påverkar i olika konflikter och folkflöden i världen,
och hur detta propageras i Kläggets upparbetade kanaler och som vidare reglerar och bestraffar helt vanliga nationalister, så har ni ett tufft uppvaknande framöver. Men då har ni en större förståelse för hur allt detta har byggts upp under decennier, även i detta land. Det genomruttna när det gäller Palmemordet är just att så många fortsätter att parasitera på mörkläggningen. Allt detta bygger ju på att vi nyfikna och sökande i svar hela tiden ska behöva betala för mer mörkläggande material på bekostnad av denna tragiska händelse. Detta smutsiga skendebatterande ekorrhjulet av en ny bok som ska debatteras, diskuteras. Alla ska tycka till. Alla ska få ur sig sina tankar och känslor om innehållet. Så visade det sig att allt fanns rakt framför er. Allt det nödvändiga material som behövdes för att nysta upp både mordet och mörkläggningen. Hur de rätta uppgifterna om skytten och hjärnan bakom visats på TV redan 1996. Men ingen tog ändå till sig av allt detta. Hur ett genuint intresse för vittnespsykologisk kunskap var det enda som stod emellan att vem som helst hade kunnat gjort detta arbete. Att det ofta är så enkelt att med rätt kunskap kommer ett drivande engagemang, eftersom framstegen belönar, berikar, bekräftar. Att har du bara rätt förmåga att tillgodogöra dig rätt information och förstå bakomliggande motiv för hur andra beter sig, så behöver du inte använda 9 år för att gå igenom hela palmemordsmaterialet som det ryktas, eller möjligen skräms med i avskräckande syfte. Det är alltså så enkelt att mörkläggningen och alla personer runt den varit det verktyget som behövdes för att komma så långt som vi gjort i denna utredning. Kom ihåg! Det tog mig 3 dagar och 3 nätter att klargöra hela Stig Engströms förehavanden på mordkvällen. Då visste jag knappt någonting om Palmemordet. Sedan var det bara att jobba på med samma metoder. Så vad är då nackdelarna med att vi vanliga dödliga inte förstår hur Klägget i MS Media kan hantera sina propagandakampanjer? Har vi något färskt exempel på när det har tillämpats? För mig finns det ett tydligt exempel när just den så kallade granskningen av trollfabrikerna genomfördes lagom inför ett val i Sverige. Denna gång ett EU-val. Det samlade Klägget verkligen kapade allt utrymme under en tid för att hänga ut ett enda partis anonyma konton i sociala medier. Något som vi tog upp i ett avsnitt när vi synade den politiska aktivistens smutsiga sätt att blanda bort korten i bland annat det roliga klipp med dockorna från en amerikansk film. Hade det inte varit bra om befolkningen varit beredd på att just detta sätt att genomföra en smutsig politisk aktivitet inför ett val var något som de redan förstod vad det handlade om? Att de då inte skulle blivit skrämda att stötta det angripna partiet? Hade fler vågat röstat om de vetat att det bara handlade om smutsig och kletig propaganda? Skulle det till och med lockat fler, av ren ilska för vilka utstuderade metoder som används? Så vem behöver denna folkbildning i Kläggets propaganda hjärntvätt? För att kunna göra informerade val och rösta rätt? Vilka är det som har större möjligheter att nå ut med detta och upplysa befolkningen i demokratin? Är det denna blygsamma YouTube-kanal med bakåtutveckling i antalet visningar och medlemmar trots regelbundna avslöjanden i världens största olösta statsministermord med bara några 100 visningar per avsnitt som ska lyckas mot exempelvis 10 miljarder till statsmedia varje år? Vilka är det som ger sken av att de inte vill vara en del av Klägget och trots allt vara en verklighetsförankrad och mer sanningsenlig motpol till det? Min bild är att det är Sverigedemokraterna som trots allt har möjlighet att lyfta på detta lock som lagts på Palmemordet under så många år. Men för min del blir det verkligen märkligt hur de agerar i allt detta. De har i alla fall lyft upp hela diskussionen om det vänsterliberala Klägget som låg bakom den politiska aktiviteten inför valet. Men varför inte berätta och folkutbilda befolkningen i hur det har pågått hur länge som helst? Som exempel på en märklig händelse som vi nästan får slänga in i kategorin ödets ironi blir när YouTube-kanalen Riks ibland lyfter fram Palmemordet i något sammanhang samtidigt som det även där ofta förknippas med det provocerande och triggande ordet konspirationsteorier. Lustigt nog har en av profilerna, Dick Erickson, till och med uttalat sig om att han inte ens förstår varför man ska gräva i Palmemordet längre och vad det nu ska leda till.
Dick Eriksson, som en tid tillbaka representerar just Sverigedemokraterna. Vi lyssnar på en diskussion som börjar med hur författaren Lena Andersson har yttrat saker om konspirationsteorier. Och det som är intressant med henne här också, det är, hon ifrågasätter ju lite grann det där begreppet konspirationsteori. Jag kan väl tycka att det är relevant ibland, men då menar jag, då tänker jag människor som har en tendens att alltid vilja förklara allt med konspirationer. Det, då ska man inte använda ord konspirationsteori utan konspirationsteoretiker kanske. Lena Andersson, hon är en person som i flera sammanhang har framfört teorin att mordet på Olof Palme är resultatet av vad man skulle kunna kalla konspiration. Ja. Det har ju hon skrivit böcker om och står för det. Att hon menar på att det är rimligt att tänka sig. Och hon har också antytt att Lisbeth Palme visste mer än vad hon sa. Det är väl en av anledningarna till att hon har den här lite mer nyktra synen på vad som är konspiration. För hon menar ju på att man kan ju inte bara avfärda alla konspirationsteorier bara för att de är konspirationsteorier. För det finns ju ingenting som säger att det inte skulle kunna vara sant. Mm. Nej, men så är det ju. Och det är ju ingen som är dömd för det där mordet. Ju. Nej, om vi tar Olof Palme. Ja. Men generellt sett, om vi tar en utveckling i samhället. Det är inte så att det logiskt sett alltid är omöjligt att det någonstans är någon som har konspirerat ihop allt. Mm. Nej, precis. Klart att det kan vara så. Om jag tänker mig konspirationsteorier, då är det att jag tycker att det kanske är onödigt att ägna debatttid åt vissa frågor. Ja. Som det där mordet. Jag tycker det är liksom... vi vet inte exakt. Nej. Men det finns liksom ingenting mer och vi har ingenting att tjäna på att fortsätta gräva i det. Nej, men det är så intressant. Och det är en del andra sådana saker där jag också tycker då att ja. Självklart kan man ifrågasätta både det ena och det andra. Men frågan är det meningsfullt att diskutera det? Ja, kommer vi någonstans? Och där känner jag att då tycker jag att man kan ägna tiden åt något annat. Ja. Det är så jag ser på konspiration. Men det är just det här ouppklarade mordet, för vi har ju Kennedy-mordet också. Ja, det är precis. Dag Hammarskjöld var väl lite så. Ja, det också. Ja, exakt. Men det som är intressant också... Märk väl, det är precis samma person som blev överdramatiserat smygfilmad och uthängd som delaktig i Trollfabriken och har så svårt att förstå hur hela klägget kan genomföra en så välriktad attack mot sin utpekade huvudmotståndare i EU-valet. För att vara en kanal som anklagar svenska politikers aktiva och medvetna beslut att genomföra en massinvandring med katastrofala effekter i Sverige, med det förminskade ursäkten att de bara varit naiva, så blir det nästa komiskt, hur naiva Dick och Riks är, i hur klägget genomför sin politiska aktivism. Något som även fortsatte med ett helt galet överdrivet påhopp i riksdagen, från hela oppositionen och klägget i media, nästan hela vägen fram till valdagen. Precis, där den verkliga trollfabriken bakom Palmemordet finns. Nu är det dock inte så att Dick inte alls har uttalat sig om Palmemordet i olika sammanhang, så det där med att debattera Palmemordet kanske är en nyare uppfattning som Dick skaffat sig. Frågan är om hans intåg i Sverigedemokraterna har något med det hela att göra. Dicks uppfattning om att Christer Pettersson, trots allt låg bakom mordet, hade Dick så sent som 2018 i sin artikel Samtiden. I samband med att Thomas Petterssons bok kom ut gjorde också Dick en recension av boken och de båda varianterna. Men så sent som i år, i samband med årsdagen, faller Dick tillbaka på att Christer Pettersson trots allt var den skyldige igen. Lite märkligt kan tyckas att Dick engagerat sig i Palmemordet tidigare, men nu inte vill lägga någon tid på det, trots att det kanske skulle vara verkningsfullt att tydliggöra hur klägget i MS Media kan genomföra sin orkestrerade politiska aktivism. Frågan som uppkommer är om Dick nu har ändrat uppfattning baserat på vad Sverigedemokraterna som parti står i frågan. Är detta något som Sverigedemokraterna har förhandlat i anslutning till Tidö-samarbetet? Att inte alls gräva i, eller att uppmärksamma Palmemordet? Är det något som SD bara lagt på is tills vidare, eller är det för alltid? Vi har nog anledning att återkomma till dessa frågor framöver, när vi går in på Palmemordet och politiken. Poängen med resonemanget är kanske att ytterligare ifrågasätta uppfattningar om saker över tid och lyfta på omständigheter som avslöjar att uppfattningar kan ha rimliga förändrande motiv baserat på olika omständigheter. Så, detta har egentligen ingenting att göra med vad Dick tycker och tänker om Palmemordet eller att belysa hans okunniga uppgifter och detaljer bakom mordet. Det är så uppenbart att han köpt, med hull och hår.
alla så kallade officiella sanningar om vad som skulle ha hänt runt mordet, och det kan enkelt mycket väl vara det som ligger bakom den tvärsäkra uppfattningen att man inte kommer längre, och det är ingen idé att gräva i det. Även om den biten då verkar ha ändrats. Poängen är dock att när man just synar dessa officiella sanningar så förstår man bättre hur Palmeskenutredningen och Klägget tillsammans under så många år samarbetat för att just mörklägga Palmemordet, vilket jag menar är det ironiska i att inte ens lyfta fram på vilket sätt det har gått till. Det var det han själv fick erfara när han blev uthängd som delaktig i trollfabriken. Dick hade ju kunnat undvika att uttala sig överhuvudtaget om Palmemordet om han varit kritisk till hur utredningen har agerat genom åren. Med Dicks tydliga uppfattning om det politiska landskapet i övrigt skulle det nog vara hälsosamt att bättre förstå varför Sverigedemokraterna varit så utanför genom åren och fått kritik från självaste Ingvar Carlsson för att inte ingå i blocköverskridande överenskommelser. Och varit ett hot mot demokratin. Nu har som sagt Sverigedemokraterna börjat lyfta diskussionen om Klegmedia och folkutbyte, som visar på att man förstår vad som pågår. Men det handlar verkligen om att folkutbilda befolkningen i landet, så att inte Klegget lyckas flera gånger. Här menar jag att SD har ett stort arbete att göra inför nästa val. Då kan ju även Dick själv rensa upp i sina tidigare positiva bokrecensioner av mörkläggande Palmemordsböcker om Skandiamannen, och istället förklara hur en sådan propagandakampanj av Jordos bok nu istället väldigt väl beskriver vad som pågått i snart 40 år. Det skulle verkligen höja trovärdigheten på vad som förs fram och blir en fantastisk möjlighet att förklara vad som hänt i det svenska samhället under så lång tid, och ge människor en möjlighet att dra slutsatser om vad själva folkutbytet och den sanslösa invandringen också kan ha berott på, för att Klägget ska kunna behålla makten och även fortsätta mörklägga Palmemordet. Varför inte Sverigedemokraterna går till val på att öppna upp Palmeskenutredningen, likt Trump i USA nu gör, som går till val på att öppna upp arkiven kring mordet på John F. Kennedy, övergår mitt förstånd. Tror de verkligen inte att folket skulle vilja få den förklaringen, som de var på väg att få redan 2020? Jag tror det skulle vara en riktig röstmagnet. För oss som även följer händelserna i politiken i USA så finns det mycket slående paralleller när MS-media arbetar på samma sätt där i de väloljade attackerna som sker mot utmanarna till Klägget. Titta bara på en artikel att när väl Klägget bestämt sig för att peka ut den nya vicepresidentkandidaten J.D. Vansom, Vied, så nämner de detta ord i olika sammanhang 160 gånger på en dag i två olika mediehus. Så den som inte förstår hur MS-media-Klägget genomför sina orkestrerade aktioner, så kommer det bli en ordentlig överraskning framöver. Som de flesta nu förstår, så är det inte så konstigt att Jordås, podden och Pierre Lakejen ofta hänvisar till CNN och MS-media i USA för sina vinklade uppfattningar om vad som händer där. Och för de som vill vara uppdaterade på förhand om hur sosseblaskans och statsmedias retorik fungerar, så är det bara följa smutsigheterna i USA för att förstå vad vi snart kommer att erfara här hemma. Alla minns väl sossehövdingens smutsiga ryssmetning av debattören Henrik Jönsson, som hon på något märkligt sätt klarade sig kvar ifrån. Är det inte bättre att befolkningen blir upplyst och kan förstå och se igenom vad som händer? Istället för att bli skrämda till tystnad och rädda för att förknippas med SD. Ge människor förklaringar, underlag att ta en verklig diskussion mot de hjärntvättade. Kunna övertyga med fakta och rimliga förklaringar. Väcka det sovande folket, som någon ung och omöklagd person en gång yttrade och skrev om, innan han infogade sig i den katastrofala massinvandring som drabbat vårt land och fått sådana fruktansvärda konsekvenser. Hela Klägget låter ju Magdalena, sosseriet och vänstern komma undan med allt det smutsiga de företar sig. Vem vågar då byta till SD, om de är rädda för arga Magda? Tror ni det är en slump att herr talman målar ut Magda med sinnesstämningen arg, som lätt kan ändras när hon visar sig glad igen, medan Kristersson karaktäriseras som en kappvändande ryggradslös dvärg, och Jimmy som glad, ointelligent och impulsbestämmande? Är det verkligen bara jag som ser hur personer målas ut och smutskastas, för att suggestivt påverka människor, hur de ska tänka och känna? Speciellt när det mest handlar om att skrämma ångestkänsliga, ängsliga och konflikträdda personer, att slippa få skäll av arga Magda. Som oavsett vad hon gör, ansvarar för, får sitta kvar.
Är det konstigt att många rädda då väljer att fortsätta stötta den som ingen kan rubba från sin position, oavsett vad hon gör? Nu finns det en gyllene chans för kläggmotståndare att utnyttja möjligheten att avslöja hur hjärntvättande propaganda, i detta fall ett hemsnickrat narrativ, i form av en bok som ännu en gång ska peka ut en helt oskyldig syndabock för mordet på Olof Palme. Ingående och tydligt avslöjar vilka alla är som ställer upp på denna politiska mörkläggande aktivitet. Som medmänniskor visar att man inte bara sitter stilla och tyst när det aktivt och medvetet hängs ut oskyldiga personer för brott i Sverige som de aldrig ens begått. Varför kliver inte SD fram och försvarar oskyldigt utpekade om de vet att det är ännu ett övergrepp som pågår? Är det inte bättre att SD avslöjar hur kläggmedia har smutskastat och fulsmetat Donald Trump i decennier? Att nu alla som stöttar Trump, som Elon Musk, får samma behandling i kläggmedia. Har SD nu tappat all sin icke-kläggstämpel som lockat folk till valurnorna för att tvättas rena och inte ens längre bry sig om sanningen och verkligheten omkring oss? Att inte göra något, i det läget, är också ett val. Något som man kommer att behöva motivera för sig själv och andra när sanningen väl uppdagar sig. Vi får väl se vad som händer framöver. Tills dess är det bara att fortsätta spara informationen som finns kring boken så ingen kommer kunna minneshåla saker framöver. Hoppas att alla som följt serien nu förstår hur stimulerande och utvecklande det kan vara att faktiskt fördjupa sig i vad som händer samtidigt med grävandet i Palmemordet. Självklart tar det tid och energi att göra det noggrant. Därför vill jag försöka dela med mig mer av hur det går till när jag gör det, för de som är intresserade och nyfikna. Att då lyssna på en medveten mörkläggare som avsiktligt försöker sälja in ett påhittat narrativ, utan att få en enda kritisk fråga, eller en fråga utanför manuskriptet, avslöjar alltså så mycket mer. Går man igenom ett stort antal intervjuer och texter, så träder tydliga mönster fram. I just detta fall, med en så tunn bok, är det mer inhamringen av kärnområdena som ligger i fokus, vilket gör det mycket lätt att redan veta vad som ska komma och vilka argument som kommer att lyftas fram i de ofta långa monologerna och självspelande pianot i låtsasdiskussionerna. Även jordåsig människa och hans begränsade förmåga till minnesvandrande i de små områdeshistorierna som blivit till hans sanningar i narrativet avslöjar också hur begränsat innehållet blir. Men, framför allt annat, så är det de helt felaktiga premisserna till luftslottet som är det som fäller hela bygget. Grundar du hela det smutsiga utpekandet av en helt oskyldig person för ett statsministermord på en hemsnickrad GMP, ditlagda kulor, avsiktligt viftande med fel vapen på en presskonferens, en fantombild som inte ens bygger på en verklig person, då finns det verkligen ingenting som knyter Christer A. till något som har med mordet att göra. Det finns inte ens en saklig och konkret förklaring på hur han skulle ha gått tillväga. Det finns inte ens något som talar för att han var i närheten på mordkvällen, förutom att han, som hur många andra personer som helst, bara bodde i stan. Blir han verkligen mer skyldig för det? Ökar hans motiv bara på grund av det? Men, det som står utom allt tvivel, är dock att det inte är oavsiktligt. Det är inte ett misstag att lyfta fram alla dessa argument. Det kommer aldrig finnas en chans att Jordås kommer att kunna spela dum, naiv eller jag bara gjorde vad statsradion tvingade mig till. För er som börjar bli mer intresserade av verktyg, metoder och det bakomliggande arbetet, så kommentera om det skulle vara intressant att det görs en video om det framöver. Lite mer i detalj och mer handgripligt. Tills dess kan några tips vara på sin plats. När det gäller att analysera artiklar i media, så brukar det räcka med att analysera innehållet och personerna eller organisationen bakom för att få en bättre insikt om vad det handlar om. Vad är det som skrivs i det som någon försöker lyfta fram? Vad undviks? Vilka ord används? Är det en kritisk eller bara en ryggdunkande reklamannons för en bok? När det gäller poddar, radio och ljudinspelningar får man försöka lyssna flera gånger. Oftast analysera informationen och själva innehållet första gången. Helheten och vad som sägs och inte sägs andra gången innan man verkligen lyssnar på tonläge, pauser, dialoger
Orsakssamband är vad som händer i diskussionerna eller avsaknaden av den. Då brukar man även förstå vad som är klippt i materialet. När det gäller videomaterial kan det även bli en eller två gånger till när man får väga in kroppsspråk, avslöjande tics och andra små egenheter. Något som pokerspelare vet precis vad det handlar om. Det är också viktigt att se hur saker som sägs landar hos en annan person. Vad de inte var beredda på och vad de redan var beredda på. Vad som går utanför ett förberett manus och inte. Det är ofta i nyanserna, tempo och tecken på kognitiva belastningar i både röst och bild som det mesta avslöjas av de bakomliggande motivbilderna. Det var det mesta kring Jordås bok för den här gången, men vi återkommer säkerligen till effekterna av det smutsiga utpekandet av en helt oskyldig Christer Andersson framöver.